Där har vi fredagsölen på Schneider Weisse Weekend hos Hantverksbira. Yes. Yes, det är ju lite veteölstider nu och som fredagsöl vill vi ju köra något lite extra, vill vi gärna göra. Och då har de en Weizen Doppelbock, alltså en veteöl i... starkare format. På steroider, ja, kallar vi det nästan. Verkligen. Det finns ett par Weizen Doppelbock att få tag i Sverige, men inte så många. Nej. Jag tror inte det finns någon svenska, inte vad jag vet i alla fall. Nej, det är säkert finns ja, det, men ingenting det, men... som sticker ut. Nej. Jag tänkte på just det, nu har vi låtsas att det har blivit sommar nu då, eller? Förra veckan ja, var det mycket mörkt och starkt. Det var mörkt och jävligt, nu går vi på sommarölen här. Nu är det sommarölen, fast lite stark. Den här är ju fortfarande lite mörk och stark. Ja, fast ja, det är en veteöl ändå. Fast det är en veteöl, ja, precis. Det ska ju vara, det är veteöls tid i alla fall. Och yes, det är trevligt. Så att, vad vill vi säga om den här, Johan? Schneiderweisse är ju ett anrikt bryggeri som... nu kommer jag inte ihåg hur gammalt det var, men vi vet i alla fall att under andra världskriget så blev det ju bombat. Så de var tvungna att flytta utanför Münchens stadsgränser. Ja. Så och då därför... får man ju lite problem med namnsättningen på vissa öl. Inte den här dock. Inte den här. Men man får ju inte heta till exempel oktoberöl om man inte ligger innanför stadsmuren på ja, München. Var den ja, då går, det vet vi inte. Men det är 5-6 bryggerier som får ha det. Ja. Alla andra får heta festbier. Mm. Men det här är ju då en veteöl. Och jag tycker mycket att Schneiderweisse är ju lite stilbildande på något sätt. För ja, att den har de här karaktärerna som man ofta söker på en veteöl. Det är mycket skumbanan, det är mycket kryddnejlika. Och just den här då har en härlig bastant kropp också. Annars kan ju veteöl bli lite lättare i sin ja, karaktär. Och kanske lite citrusdrivna. Den här är lite mer hardcore då. Den här är lite mer hardcore. Alltså man får inte bara tycka om en sån här lätt... vad heter de där som man ofta får på krogen som är spridda överallt? Inte Warsteiner. Hogarden eller? Nej, inte Hogarden. Vad heter de andra? Ja, de bitter sig då. Ja, strunt samma. Ja. Ska vi hälla upp den här? Vi har fått lite fräcka glas här. Vad tycker ni om de här? Vi får visa upp det till Johan, för det ser likadant ut, så det. Det är ja, Ritzenhof, det tyska glasmärket där, deras veteöl helt enkelt. Precis. Veteölsglas. Det behöver vara stort så man ska få stort, plats med skummet som förhoppningsvis blir det. Hälla lite försiktigt nu så vi inte får en översvämning här på den här mattan. Heltäckningsmatta här. Det är lite tråkigt. Ja. Men ska vi med lite, vi häller ut på kanten då, Johan. Jag vill alltid på veteölen, vet du. Så där får du göra med det så länge. Då ser man ju där att den här är ju lite mörkare i karaktären och den är ofiltrerad och lite halvgrumlig. Mm. Och det man har gjort här också då är att Schneider har ju sin egen husgäst. Som många anrika bryggerier har som har på länge så har man ju fått fram sin egen husgäst som ger en unik karaktär till den här då. Och i och med att den här är starkare så har man ju mer socker från början. Och när du har mer socker så kan du stressa gästen lite mer. Och när du stressar gästen, ja, då får du fram lite mer estrar och fenoler som är unika för den här gästtypen. Och i Schneiderweissers fall så blir det mycket skumban och kryddnejlika av den stressen då. Plus att du får en i det här fallet lite starkare. Så hur stark den var? 8,2 sa vi att den var. Och den bygger faktiskt på deras original. Den här. Det är originalet som säger på steroider som vi pratade om innan. Och det är deras näst äldsta öl. Alltså, och den är mer än 100 år gammalt det här receptet. Så att, det är riktigt spännande faktiskt. Förhoppningsvis inte det just denna ölen då. Men... nej, inte denna kanske just då. Men den bäst före 2025 så då var de duktiga på att stämpla fram det. Så vad säger vi? Är det mycket? Får vi babbla på idag, Johan? Ja. Den doftar ju helt magiskt alltså. Den har de här klassiska veteölen men också lite tyngre malttoner tycker jag. Och men har banan och kryddighet. Precis, skumbananen. Lite örtighet, kryddighet i den. Ja. Men framförallt har den här mjuka gästtonen kan man väl säga. Det är skumbananen som kommer fram där. Men det är inte så att den är jättebananig tycker jag i doften. Nej, den är lite mer fruktig fast den drar definitivt. Det är så mycket annat som krigar om uppmärksamheten här. Nu får vi skåla. Japp. Schneider Weekend, eller vad hette vi? Kallar vi det egentligen? Långvecka. Kortvecka blir det ju. Kort weekend. Nu har du med den smakade inte gjort den. Provat den här, jag tror en gång innan. Jag älskar den. Otroligt smakrik. De klassiska veteölsbryggerierna, de har oftast en Weizen Doppelbock. Jag vet den här Weissstefaner också, en väldigt fin Weizen Doppelbock. Mm. Tyskarna är duktiga på detta alltså. Mm. Men då, alltså det som inte är kul är att du får ju ändå lite bränd touch på den. Mm. Lite knäckig touch, fast väldigt subtilt. Och sen ihop med skumbananen så får du mer, alltså det stärker till den här fruktiga karaktären på den. Sen har du en kryddighet ja, som är från kryddnejlikan som touchar lite grann med lite bäska också.
Så jag menar att du ändå får ett torrt avslut på den. Mm, men det finns ändå ett liten sötma, den här torkad fruktsötma nästan i den också. Ju. Ja, för, definitivt, men när den, i slutet så torkar den ut. Ja, den drar ihop sig liksom. Fyllig och trevlig kropp. Ja, definitivt. Prova den helt enkelt bara. Tycker svintrevlig. Vi. Det är Wicked Wine som plockar in den. Skål och följ oss gärna imorgon på nästa Schneider-inlägg. Mm. Hej Per! Ha det gött!